Hon jobbar då, alltså reser runt mm -hmm. och tvättar hästar. Jaha. Ja. Eh, Hannar, hingstar, helt enkelt. Jaha, ja. bara? Mm. Varför? Eh, för att hon är då specialist på att tvätta hingstars penis. Jaha. Ja. Eh, så att det är det hon gör. Hon åker runt helt enkelt och eh, Tvätta bara penis på hingstar. Och där kan okay. du ju fastna massa så här du, Ja, men det blir ju massa skit. Och stora jävla klumpar kan det bli, som man måste pressa ut. What? Ja. Alltså, så här som varbölder, typ? Ja. Och gud. Alltså Så det är också någonting att berätta på familjemiddagen. Hur har oh, Hon börjar vid <laughs> Jag tycker det här är... Hon vet ju själv att det här är jobbigt. Hon och säger ju själv att hon har det värsta jobbet i hela världen. Ja. Men eh, någon ska göra det också. Mm. Tvätta hästars penis. Ja. Och de blir ju taggade ibland. Oh, men Gud, det... Ja, men Hon tycker ju att det här är lite mysigt. Så hon berättar oh. att, eh, att de brukar, <coughs> brukar liksom, eh, darra lite på läpparna, Hängstarna när hon är mm -hmm. där och jobbar. Mm -hmm. <laughs> Så det kan ni ju söka. Ah, nej, <laughs> Är det någon som gör det i Sverige, så ring gärna in till 213. Eh, mm, eh, men det är väl man. hon har hittat sin grej. <laughs> Erik. Jag vill aldrig sluta prata om det här, jag kommer fortsätta prata om det. I, det är väldigt kul att se mig så här obekväma. Ja. Hon har alltid handskar på sig. Ja, bra. Sedan använder hon en svamp på varmt vatten. Jag börjar vid roten och arbetar med att få på testens penis. Ah, ja. Jag känner direkt om det finns några klumpar. Ja, ja, ja. Okay. Jag drar helt enkelt tillbaka upp och, plop och, och ploppar Gud. ut klumpen. Ibland får jag tvinga ut klumparna. Ibland njuter hästarna så mycket att deras underläpp börjar nej, jag darra, fortsätter de. Så här stora kan klumparna bli. Och då har de tagit en bild nej, som jag tänker att jag lägger upp på nej, Instagram nu. Så kan man ju nej, titta. Vi kan ju ställa frågan för alla de som inte har lyssnat på det här och så säger jag, vad tror ni att det här är för någonting? In på vår Instagram.